Vattendrivna kanar är en av de tidigaste maskiner som mänskligheten har skapat, där man inte använder sig av muskelkraft utan kraften från det rinnande vattnet. Skvaltkvarnen med sitt skovelhjul driver med direktverkan en kvarnsten runt. Den enkla konstruktionen gjorde att den blev mycket vanlig och användes i Sverige från 1000-talet fram till slutet av 1800-talet. Prästeskvaltan är en rekonstruktion av kvarnar som tidigare har funnits i området och består av ett litet knuttimrat hus ovanför en bäck. Vi ska nu följa Stig, Hans och Harry när de gör äkta stenmalet mjöl. Spardammen är det stora vattenmagasinet där man lagrar vattnet så att man ska kunna mala länge. Stig reglerar vattenmängden vid hålldammen, en mindre damm som ligger närmare kvarnen. Nu är det full fart på skovelhjulet och kvarnstenen snurrar. Det är mängden vatten som bestämmer farten på stenen. Avståndet mellan kvarnstenarna är viktigt för att mjölet ska få den rätta malningen. Det regleras med en stock, lättan, under skovelhjulet där kvarnaxeln är lagrad. Och med en hävstångsanordning kunde man höja och sänka stockens ena ände, varigenom den övre kvarnstenens tryck mot den undre reglerades. Harry fyller på med säd i skrucken. Skrucken får aldrig bli tom på säd då kornen fungerar som smörjmedel mellan stenarna. Säden rinner nu ur skon och ned i kvarnstenens öga. Skakverket ser till att skon skakas hela tiden, vilket gör att säden rinner i en jämn ström. Mjölet hamnar i lövet och samlas regelbundet upp. Arbetet vid kvarnen kunde bli lång. Hur effektiv kvarnen var berodde på vattentillgången. En bra skvaltkvarn kunde mala en tunna spannmål, cirka 150 liter, på 2-3 timmar. Då kunde arbetet sträcka sig långt in på natten och gav upphov till myter och folktro. Där kunde man kanske ana att näcken spelade på sin fiol, att älvorna dansade i dimman och att tomtar och troll skrämde den ensamme mjölnaren.